Ja, det är fredag kväll och om ni orkar höra lite tjat så kan ni ju kolla på det här då. Det är ändå så, trots allt så här att jag vill berätta att jag fick ett sms idag ifrån ett företag som heter Alektum Group Aktiebolag i Göteborg. Ja, de påstår att de kommer att skicka ut ett inkassokrav på mig som är då begärt av Telia Sverige AB för en obetald telefonräkning. Om jag nu, det här kommer då skickas till min postadress. Om jag nu har frågor om det här, då ska jag ringa det här numret som finns i sms'en. Och riktigt så korkad är jag inte. Jag ringde ju såklart till och frågade, har ni något krav på mig? Har jag missat någon räkning? Nej, det har du inte. Det har du aldrig haft. Nej, jag vet. Det där är ett bedrägeri. Ring inte det där numret. Och legitimera det för fan inte med ett bank-ID. För då är det riktigt rökt. Jag bara, ja, nej. Riktigt så korkad är jag inte. Visserligen kan jag gå på mycket fabler och elände och dumheter. Än det ena, än det andra. Men så korkad är jag inte. Så jag går på Alektum Group Aktiebolags pappskallerier. Nej. Så är det. Jag sitter och lyssnar på lite god musik, sån här Ingen kan älska som vi och sådär, från Grace. Jag lyssnar på Scorpions och Wind of Change och Ice House, Man of Colors och Crazy och allihopa de här. Det är ju något så jävligt grymt att lyssna på den här goda musiken, Chris Rea och alltihopa. Det är underbart, jag blir helt upprymd och tagen. Och jag, såklart, jag sitter här och retar upp mig på att någon försökte dra mig på stålar. Och det är väldigt lätt att bli lurad idag. Och jag tänkte berätta en annan historia när jag blev lurad. Det var för en kort tid sedan. Det var en kvinna som ringde till mig och frågade om jag ville tjacka en gammal bil. Ja, och jag väl så. Den är ju trasig. Hon berättade den. Det fanns ingen koppling på. Den är helt slut och så. Men jag tänkte jag kan väl ta några delar. Den kostar ändå ingenting. Och jag tänkte, ja, absolut. Vi ska väl göra det. Vi tittade på den tillsammans och vi hade båda körkort och hon hade sitt och jag hade mitt och vi legitimerade oss. Och, det fanns det blåa pappret fattas med behörighetskod men hon hade ägarbytet. Så vi tänkte, vi gör väl det på manuellt sätt. Vi gör ett ägarbyte manuellt. Så vi skrev, vi fyllde i de nya ägaruppgifterna, alltså mina. Och vi skrev ett datum. Vi kryssade i avställning. Och vi signerade båda två. Och så la vi det här på lådan. Nu är det så att postgången tar ju en par, tre dagar. Jag åkte hem och släpa med mig den där gamla skrälla hemma och rulla av han. Och efter någon dag så fick jag någon papper på att jag hade blivit ägare av det här gamla skrotet. Någon vecka eller två senare så fick jag ett brev från Trafikförsäkringsföreningen att jag haft en bil oförsäkrad. Och då började jag titta på regnummer för jag tänkte nej, jag har ingen bil oförsäkrad. Jo, då var det mycket riktigt den här bilen som var oförsäkrad. Då är det så här, förstår ni. Det här ska ni vara uppmärksamma med. Jag ringer givetvis till Trafikförsäkringsföreningen och så säger jag till dem, hur i helsike hänger det här ihop? Vi har ju skrivit på båda säljare och köpare en värdehandling som är utfärdad av Transportstyrelsen. Utformad och utgiven av Transportstyrelsen. Den har vi ju skrivit på, nya ägarens uppgifter och gamla ägarens underskrift. Tillsammans har vi kryssat i avställning och signerat och satt ett frimärke och lagt på lådan. Hur är det här möjligt? När jag tittar på Transportstyrelsen så är ju fordonet avställt. Som jag kryssade i på pappret. Ja, men det vart ju påställt så länge tills du vart ägare. Ja, det vart jag ju den första i månaden. Den första, 01. Ja, men de har ju inte fått papper för 03. Ja, vad spelar det för roll? De har ju ändå bakdaterat ägarbyte från 01. Ja, det gör de. Men inte avställningen. Det sker först när de har papper i sin hand.
Ja, men det har vi ju signerat båda två. Att den skulle ställa så. Det är ju inget jag kan efterkonstruera och kryssa i efterhand. Det är ju på samma papper. Spelar ingen roll. Du har haft fordonet oförsäkrat i de här dagarna. Det vart 800 kronor för de här dagarna. Alltså det går ju inte att göra rätt då. Det går helt enkelt inte att göra rätt. Då ska du som köpare av ett fordon när du kryssar i avställning lik förbannat teckna en försäkring för de dagarna. Och egentligen så har ju hon, kvinnan som ägde bilen, försäkrat sitt fordon. Och det förfaller ju inte förrän hon inte ägare längre. Så hur fan förklarar ni er? Och om det är nu så att jag varit ägare till bilen den första i månaden, så ägde ju hon den sista 31 månaden innan. Så är det så att hon slutade äga den 31 och jag har varit och vi gjorde ett ägarbyte den första, då måste ju hon ha ägt bilen den första och jag från och med den andra. Och hon har väl haft försäkring på sin bil. Det hade hon ju. Hon hade ju en hel försäkring till och med. Så den har ju, fordonet har ju varit försäkrat. Vilket ni vill inse det eller inte, så har fordonet varit försäkrat tills de hade pappret i sin hand. Hon har ju fått betalt för det. Ska ni ha dubbla försäkringar på ett fordon? Ja, det. Jag vet inte. Om ni köper ett fordon och så kryssar ni avställning. Observera, ni måste teckna försäkringen då. För postgången tar ett par dagar. Och då har fordonet varit oförsäkrat de dagarna. Trots att förra ägarna haft försäkring. Tänk på det. Jag bara tänker på det här. Bedrägerier på sms:et. Det är inte mycket bättre för myndigheter och trafikförsäkringsföreningar heller. Det går liksom inte. Alltså du ska bli. Det spelar ingen roll. Du vet. Nu är det så mycket jävelskap i farten här. Med gängskjutningar än det ena än det andra hela jävla dagarna. Man hör ingenting annat. Nu är det så mycket på oss allihopa. Så att det har snart börjat bli roligt. Och bli riktigt påsatt. Det har börjat bli humor i det. Det här blir som masochisten. Som liksom slutar masochista sig. För att börja tycka om det. Och det var ju inte meningen. Han skulle ju inte tycka om det. Det var ju där han gjorde det. Men. Ja, ni fattar ju själv. Jag börjar bli för fan så jävla dåligt. Så det finns inte orden. Nej, nu ska jag fan med lyssna på musik och ha det bara roligt. Eller trevligt. Ja, men frugan jobbar så jag är ensam. Men ja. Jag har ju drällt i garage här ikväll och bara löjla mig. Det har ju varit roligt. Ja. Nej, vi hörs ändå. Jag ska samla ihop mig nu. Ja, hej då.